Jätteroligt att se er här. Jag är anställd på Nationalmuseum, jobbat här i 32 år som museitekniker, konsthanterare och senaste 15 åren går, har jag jobbat med utställningsformgivning. Jag initierade det här att använda Archicad som ett verktyg för att planera våra utställningar, för jag såg en möjlighet att effektivisera hur vi planerar utställningsarbetet. Så att istället för att ställa ut konsten på golvet och arrangera tavlorna på golvet längs väggarna, så arrangerar vi dem virtuellt nu, och när modellen är klar så vet man var tavlorna ska hänga. Uppgiften var att förbereda så att 5000 konstföremål kunde installeras under en ganska kort tid. Ytan som utställningarna är på är 3200 kvadratmeter. De här podierna och väggarna som du visade, Helena, det har gått åt ungefär 1000 brandklassade MDF-skivor för att tillverka dem. Jag ska berätta också hur vi skapade en aluminiumprofil som blir då bärare för etiketter och som en skyddskant på de här podierna. Och det blev, visade sig till slut, 1000 meter sånt som behövdes. Vi har också placerat ut 100 nyinförskaffade montrar och ett 80-tal glashuvar med podier och sånt. Alla de här sakerna har unika mått. Så varje enhet är ett unikt föremål. Och hur gör man då för att orka med att hantera all den här informationen? Jo, men sa jag fixar det med Archicad. Men ibland måste man ta en paus och spela lite trummor, så jag spelar trummor i ett rockband. Och jag bara var tvungen att visa en bild på min gamla barndomsidol Neil Peart, som tyvärr gick bort förra veckan. Han spelade med ett band som heter Rush, som jag har lyssnat jättemycket på under tiden jag satt och kaddade. För länge sedan, när jag började, alltså för 15 år sedan, när jag började se möjligheten att använda CAD, så tänkte jag att vi måste ju få till en 3D-modell av huset. Så jag stångade huvudet blodigt för att få till en liten budget för att mäta upp huset. Och till slut så fick jag igenom att VSP kom hit och skannade av lite i salarna och sådär. Sen när jag hörde talas om att det här stora renoveringsprojektet skulle bli av, så sa jag till Fastighetsverket, kan vi inte projektera det i 3D? Jag har ganska mycket material, eller White som är vår husarkitekt har ganska mycket material. Så man gjorde en 3D-modell som då Vingårds och Vikerstål fick använda. Det togs ett beslut i ett tidigt skede att hela projekteringen skulle ske i 3D. Det där avstannade efter ett tag på grund av att man hittar inte underleverantörer som kan leverera i 3D fullt ut. Så att modellen stannade av, men jag bad att få en IFC-version av 3D-modellen. Tog hjälp av Claes-Erik Deinum, som då jobbade på 111 Arkitekter, att importera den här IFC-modellen, och han transformerade den till en Archicad-modell som idag ser ut så där. Och i den här modellen så tänkte jag, här ska vi rita in alla podier och väggar och våra 5000 föremål som ska installeras på 3 månader eller någonting. Det var extremt kort tid vi hade på oss att installera. Och här är de olika våningsplanen. Nu hoppar jag direkt in i att när modellen nu fanns till hands, så började jag med att granska alla ritningar och rita in tekniska installationer som närvarosensorer, högtalare och kameror, vägguttag, dörr, armbågskontakter. Det fanns alltså inga elevationer eller sektionsritningar på dörrmiljöerna i projektet från Fastighetsverkets sida.
det fanns angivet att här skulle sitta en armbågskontakt i anslutning till dörren. Men vi då som skulle installera konst i salarna, vi tänkte att men var sitter den 20 cm från dörren eller 70 cm från dörren? Så att jag tvingade till mig all den här informationen. Jag är inte arkitekt, jag är möbelsnickare, men jag satt ändå och granskade ritningarna så gott jag kunde och så ritade jag in dem och så gick jag till bygget. Så sa jag, är det så här det kommer att se ut? Var har du fått det därifrån? Ja, jag har ritat in det själv för vi måste få veta var sitter högtalarna, var sitter kamerorna, var sitter närvarosensorerna. Och det där ledde till en del heta diskussioner. Tyvärr var jag väl kanske 2 månader för sent ute, men jag lyckades, eller vi ska säga, lyckades flytta på en del saker för att liksom rengöra väggarna från installationen. Så det var ett jättejobb att få in dem, men nu har jag dem i CAD-modellen till liksom kommande projekt. Och vi har alltså gjort så att vi har gjort som en mastermodell som vi uppdaterar ibland. Jag och min kollega Sara som är här också som jobbar med det här kaddandet och är en stor tillgång. Vi uppdaterar mastermodellen med golvbrunnar, små detaljer sådär, så den förfinas successivt. Och sen länkar vi från den till ett utställningsprojekt. Och varje sal i den här samlingspresentationsprojektet blev en egen modell. Det gick inte att ha alla föremål i en och samma modell, utan jag valde att göra så att varje sal blev en PLN-fil. Och så här ser då salarna ut. Vi skulle ju här då rita in de här podierna och väggarna och vi skulle få plats med de föremålen som man har valt ut. Men såklart så kan man ju inte på pappret välja exakt rätt antal föremål, utan CAD-modellen fick gå liksom parallellt med urvalsarbetet lite grann, så att man såg kanske att här måste vi lägga till ett föremål på den här väggen, eller här är det 3 föremål som absolut inte får plats. Så det var ett ganska intensivt arbete att, så att säga, hänga utställningarna virtuellt i de här CAD-modellerna för att också konservatorerna skulle kunna åtgärda föremålen. Vi skulle packa dem, vi skulle forsla dem till museet och så vidare. Och en liten fördel som jag kommer att tänka på nu då när jag närmar konservatorerna, det var att i och med att vi hänger kanske i flera rader mer än vi har gjort tidigare, så kunde konservatorerna gå in i de här modellerna som du låg som BIMEX-filer på vårt intranät. Och så kunde de se, ja men den tavlan hänger ju väldigt högt upp, då kanske jag inte måste åtgärda varenda liten defekt i tavlan, utan jag koncentrerar mig på den tavlan som hänger precis i ögonhöjd. Och på det sättet liksom sålla vad man lägger sin arbetstid på. Och då var det ju så att vi fick gå igenom alla salar, hänga, placera in podier ihop med arkitekterna Albert och Henrik, och även jag har varit scenograf i ett par av salarna. För att vi var ju tvungna att beställa all den här scenografin vid ett skede för att den skulle hinna anlända och installeras. Men till slut så hade vi då placerat alla föremål i sina salar och placerat ut alla podier och montrar. Den här podiet och väggmodulen som Joel Sanders har så att säga designat proportionerna på åt oss, då skulle ju den beställas, men det fanns ju inga instruktioner från Joel Sanders hur ska de konstrueras, utan då satte jag mig och ritade på en konstruktion till de här, och jag hade en idé om att
Man skulle omsluta podiet med en aluminiumprofil som pulverlackas, som blir tålig mot städmaskiner och fötter och som också kan bära etiketthållare eller barriärstolpar eller så, eller en iPad eller någonting. Och då sprutade vi upp en aluminiumprofil, extruderade en egen profil. Och som du sa, Helena, att höjden på podierna skulle ju harmoniera med socklarnas höjd. Montrarna från Goppion i Italien har också då en höjd som harmonierar med socklar och golvpodierna. Vi använde samma pulverlack som montrarna i Italien använde för att få samma struktur på plåtytorna och samma, exakt samma färgåtergivning. Så där satt vi och ritade dels podiernas mått, men även då konstruktionen av podierna, hur de skulle sätta sig ihop. Och som jag sa så gjorde en modell per sal, men när alla de modellerna var klara så gjorde jag en modell med bara podierna, där inte var några tavlor med, för att få liksom en mängdning av exakt hur många podier och väggar går det åt. Och la ut dem i en modell för att försöka få någon överblick. Vad är det? Hur mycket är det här egentligen? Är det här hanterbart överhuvudtaget? Och då kan det ju hända att datorn kraschar, så blir man lite stressad. Och får man försöka hämta andan. Men då är det bara att spela lite trummor och lyssna på Rush, så löser det sig. Ja, tack. Ja, då är vi där med modellen. Jag gjorde ytterligare en modell. Nu syns det kanske inte så bra. Men jag ritade ut alla podier med sina mått på en blank modell för att samla ihop allting. Och här är alla podier och väggar som vi skulle beställa. De här aluminiumprofilerna som vi skulle göra, där använde jag väggverktyget och gjorde en custom-profil på dem så jag kunde liksom dra ut dem med väggverktyget. Så att varje podie består av hörn och raka bitar och så byggs det ihop som en modul. Och då vår leverantör Eckerud True Quality som levererar all scenografi, han vill ju gärna veta vad är det vi ska tillverka, hur mycket är det? Då går man in i schedules och eftersom varje modulbit är en väggbit så kunde jag få fram, ja, här är väggarna då, förlåt, de väggarna som är på plan 6 som är 3,30 höga. Då fick jag fram alla dem. Ja, det är 45 meter vägg vi ska bygga och den totala ytan är 154 kvadratmeter. Och då kunde han beställa färg som räckte att måla båda sidorna på dem. Här är väggarna på plan 4. Och det var ju väldigt smidigt då i schedule så bara dra fram de här. Och här är själva podieskivorna som vi täcker podierna med 344 kvadratmeter. Här är en liten profil på den här aluminium, extruderade aluminiumprofilen. Som vi gjorde då en egen unik profil med en integrerad liten sån här räls som man kan fästa saker i. Och då klädde vi in alla podierna med. Och man ser knappt att här är en skarv någonstans. Syns inte så bra på bilden. Men det här är en hörnbit som vi svetsade ihop. Och sen har vi raka bitar och så har vi innehörn. Så kunde vi klä in podierna snyggt, prydligt med dem.
Vi passade också på att integrera en sån här räls ovanför bröstpanelen för att kunna lägga skruva fast etiketter och kunna lossa och byta utan att det blir skruvhål för varje. Och här gick jag in då i schedules för att ta fram alla raka bitar av de här aluminiumprofilen. 306 bitar går åt och Eckerud fick då som en kaplista här. Det var bara skicka till metallbearbetningsverkstaden och kapa upp de här längderna. Och sammanlagt då till de raka bitarna gick det åt 529 meter. Och sen var det 67 innerhörn och 213 ytterhörn. Och sen parallellt med det här så började vi tillverka. Du visade mockups, Helena, från när vi skulle bestämma proportionerna. Men här är det mockups för att se hur kan vi få en 305 eller en 330 högvägg utan sidostöd eller stödvajrar att stå så stadigt så att vi kan montera på 1700-talskonst på den. Ja. Och allt det här liksom baserades på det som jag hade ritat upp i Archicad-modellen. Och när vi tyckte vi hade en konstruktion som funkade, då byggde vi en skala 1:1, så att säga, mockup, fast med rätt konstruktionsmodell i salarna. Och här januari 2018 så bygger vi upp den första podiet med vägg. Och när vi har kommit så här långt så vet vi att alla podier och väggar kommer att komma på plats. Det är under produktion, det funkar, alla mått och sånt där vet vi. Och nu skulle vi börja producera hängscheman för konsten som sen ska installeras när väggarna och så är uppbyggda. Här är en planritning från en sal. Det här är från en senare utställning, men vi har förfinat lite hur vi publicerar dem, så därför vill jag visa den här som ett exempel. Och här har vi sektioner på de väggarna där vi har exakta mått på allting, höjd och mått emellan, så att man kan hänga de här tavlorna i vilken ordning man vill, och i slutändan så går liksom ekvationen ihop. Det som är fint här är att vi lägger in bilder i layoutboken för att få liksom en väldigt tydlig idé om vad är det för något som kommer att hamna på de här väggarna. Jag kan ta ett exempel på vad Archicad gjorde för oss också. Det var att vi hade en idé om att installera fönstermontrar. Om ni vänder er om så ser ni att i fönster, ja, ni där bak kanske inte ser, men i fönstren på några ställen på plan 4 så ville vi ha en möjlighet att visa glasföremål framför allt, där man kan se ut genom fönstret och förbi, och speciellt kanske på den här sidan där man kan gå på en spång in i ljusgården. Så. Men arkitekten och Riksantikvarieämbetet var inte så tända på den här idén. De ville inte att vi skulle fästa någonting i byggnaden på det här sättet. Utan de tyckte ni kan få göra montrar, men då ska de stå på golvet. Och vi tyckte att vi inte ville använda golvytan till det just där. Utan vi tyckte nog att den där idén kan vi väl i alla fall diskutera. Och fönstermiljön ser ut så här. Vi hade förslag på att vi kanske kan göra dem i ek eller någonting som smälter in i fönstermiljön. Men det funkade inte. Vi fick nej. Vi gjorde mockups i pappkartong för att visa hur det här ska se ut. Och vi gjorde då såklart en Archicad-modell. Men sen fick vi idén att föreslå att vi kanske gör den grå.
så att den tillhör övriga monterfamiljen som står ute på golvet. Och då på något sätt så ändrade man sig och tyckte att ja, men det där funkar. Nu känns den som den inte liksom del av Stühlers byggnad, utan nu är den del av era montrar. Och vi fick ett papper från Riksantikvarieämbetet att go ahead. Och då blev det så här fint. Nu när museet är öppet så gör vi ju så här att samlingarna presenteras i salar som har dagsljusinsläpp. Visserligen är alla fönster bytta till högtekniskt glas som sållar bort allt skadligt ljus. Men vi har ju dock, luxtalet finns ju kvar, det är ljus som kommer in. Och ömtåliga teckningar och akvareller och guascher och sådär tål inte att visas mer än kanske 3-4 månader åt gången. Så vi roterar i samlingspresentationen. Och då när det ska göras en rotation och vi ska byta konst så gör vi såklart då en CAD-modell av den nya hängningen som teknikerna och konsthanterarna och konservatorerna får ta del av för att kunna planera sitt jobb. Så att ett kabinett uppe på plan 6 som ser ut så här kommer troligen att få jaktfalkar. Och då tänker jag att det vore ju kul att spara alla de här tidigare hängningarna. Så då, nu försöker vi använda oss av renovation tools. Och då, det funkar ganska bra. Man tar med sig all information med den nya hängningen, får då hänga med i renovation filters. Jag ska visa ur CAD-modellen, så kommer ju då Sara till oss, och ur CAD-modellen så gjorde hon renderingar där du har väl jobbat med mer än Archicad. Här är det väl både Photoshop och lite allt möjligt involverat. Men vi ville ju presentera museet för skattebetalarna innan vi kanske hade börjat hänga utställningarna och så. Så att då gjorde vi pressbilder faktiskt ur Archicad-modellen. Och här är skulpturgården som är den andra ljusgården. Och det var egentligen allt jag hade. Men jag skulle kunna visa en BIMX-modell från en av de här salarna vi planerade då. Så att det här är en av modellerna då för återhängningen av samlingspresentationen. Det här hade vi som kommunikationsmodell, att när vi hade gjort ett hängningsförslag så kunde vi publicera den här BIMX-modellen på intranätet. Och så kunde våra medarbetare ladda ner den här och gå runt i modellen själv. Och komma med kommentarer, mejla till mig att nej, men den där skulpturen kan ju inte stå där för det hindrar nödutrymningsvägar, eller alla möjliga tänkbara kommentarer som kunde komma. Skulpturen är en 2D-modell som ser ut så här från sidan. Målningarna, där använde jag nästan uteslutande tavelobjektet som finns i Archicad. Och så knyter jag bilden till den, ja. Och ibland har vi ju foton med ram, då använder jag det. Och har vi foto alltså utan ram, då använder jag ram verktyget som finns i, eller ramen som finns i tavelobjektet. Och en ganska neutral beige färg bara, men det är rätt dimensioner på ramen. Så att alla mått
och proportioner stämmer ju överens med väggytan där den ska hänga. Och här borta ser vi ju då exempel på tekniska installationer. Närvarodäckare eller kamera och så. Och vi kan ju också i modellen använda oss av kamerorna att simulera vad våra övervakningskameror ser. Så att vi inte bygger en scenografi som blockerar mer än kanske våran säkerhetsavdelning önskar. Och då kan jag skicka bilder till säkerhetsavdelningen som visar att om vi gör den här scenografin, då ser vi så här mycket. Och så säger de kanske, ja, men kan vi göra väggen 10 cm lägre så är vi nöjda, eller lite kortare, eller om ni kanske flyttar den så. Så att man bollar den här informationen fram och tillbaks. Så det är väl allra högsta grad vad man kallar building information model. Och jag försöker samla all information i de här modellerna. Men det går inte att ha det och allt i ett hus, utan jag får göra en modell per utställningssal. Ja. Jättehärligt att ha en initierad publik. Det är lite nördigt, man sitter med det här själv på kammaren. Tack.